Står hemma hos Harman Kardon som precis har lanserat sitt nya multiroom-system. Det här är en högtalarbjässe namn Omni 50 Plus som är både portabel men har också stöd för att sammankopplas med upp till 8 andra högtalare. Lite speciellt med den här är att den eller någonting som Harman Kardon är väldigt stolt över är att de äntligen har fått till det med Google Cast och Spotify Connect och sådär. Vilket gör att det är ett öppet system helt enkelt, så kan styra en mängd olika applikationer direkt i deras egna app här då. Ett gäng integrerade funktioner finns också. Bra ljud. Harman Kardons Omni 50 Plus kommer kosta mellan 4 och 5 000 när den släpps senare i år.